Sie haben den Barren der Erfahrung mit dem Wenzkopf. Oh, den so, du kannst mal rachor, dann po. Na, den haben wir nicht gesehen. So wie er in Vad skulle Tosse och Kai vilja säga om årets kräftskiva? För vi tittar om 10 år på den här och då ska ni det säga filmas. Något klokt nu. Mm. Vad ska vi säga? Nu blir det stämt. Ja. Vad pratar ni om? Vi pratar om IT och jobb och det där, vad är det, och praktikums IT. Hur det har farit framåt då. Så om Kajens arbete, vad han nu gör. Sug av karln ordentligt. Du är så söt, Tosse. Där, Tosse. Just i synnerhet när han just sa sug av karln. Då blev han extra söt. Ja. Men det är bra, det är humor, den så tidigare. Det är första klass. Oj nej. Tänk att vi har hangit om ett år. Det har vi fått Aja. Han väljer att se. Aja. Ska vi få med tidsmaskin sen på hangen? Ja. Taxi på 5 minuter från Västanfjärden. Det är bara på 5 minuter. Ja. Då vet jag att mamma. Hej, nu är vi hem. Hej, vem är här?